Ja, det är ju så när man tittar i affären och inte minst när man går på fest i Sverige att då är det svart och så är det svart och så är det svart. Men det finns ju så många härliga färger och nu så ska vi få ett prov på det. För nu ska vi nämligen uppmärksamma African Fashion Week som börjar idag faktiskt här i Stockholm. Och då har jag bjudit in Isatou Aisha Jones. Ja, välkommen. Tack, tack. För det här är ju mycket färg nu som ni... Fast du sa till mig att du brukar också klä svart. Ja, jag klär mig själv mestadels i svart. Ja. Men jag försöker liksom implementera lite färg någonstans i outfiten, om det är skor eller väska eller liksom någon accessoar eller sådär. För det som är kännetecknande här är väl att det är mycket mer färg än vad man mycket brukar se. Mycket mer färg, mycket mer lek med hela den här färgkombinationen. Mm. Om man tittar till exempel på min outfit som är designad utav Isabai Fatima som kommer att visa idag, så ser man ju det väldigt färgstarkt. Mm. Och afrikaner gillar att blanda färger. Mm. Och det fungerar ju jättebra. Det är där man tror man alltid måste vara i ton i ton. Och matcha. Men det går ju verkligen att göra det. Det här, om man tittar närmare på din klänning, så ser det ut som det är ett handarbete verkligen. Det är ju det. Broderat det här? Ja, alltså det är ju... Det finns ju dels vissa som gör det här helt för hand. Mm. Men sen så finns det ju även färdiga tyger som man kan köpa. Men sen gäller det ju att du ska... Mix, alltså match, hur säger man? Det ska läggas ihop så att det verkligen att det går i mönstret. Passar, ja. Och det blir jättesvårt med såna här tyger. Men du, vad är nu vitsen med det här? Anser du att det uppmärksammas alldeles för lite? Att det finns ett sånt här mode i Sverige som inte får plats riktigt? Tidigare så har det varit så. Mm. Det här året så känner jag att det har blivit lite bättre faktiskt. Mm. Men det finns ju... I mode-Sverige speciellt så tror man ju att det är så himla mångkulturellt och så. Fast det är det inte. Det är, om vi tar Åhléns-kampanjen som var bara här för några dagar sedan. Och det har ju blivit jättemycket kaos kring det. För att man har använt sig av modeller som inte är enligt normen. Och det är det ni gör också. Det är det vi också gör. Och då är det alla möjliga kulturer som ni blandar. Och, vi har modeller som är afrikaner, asiater är det enda som vi inte har hittat. Men från Mellanöstern, ifrån Sverige och liksom från hela världen helt enkelt. Så vi vill liksom spegla den verkliga bilden av Sverige idag. Både kring designerna men även kring modellerna. Det är inte och bara även så här... hur olika kroppar kan se så olika precis, ut. Precis, ja. Det är ju inte bara... Alltså, vi har modeller som är hela vägen upp till storlek 44. Mm. Och det är... Ja, nu ska du... Ska vi göra de första entréerna nu? Det kan vi. Det är inte storlek 44, ska nej, säga. Nej, inte idag. Det blev lite kort om tid. Ja. Det tar lite... Men vi är glada att ni är här. Och ni får börja och gå ut på vår catwalk här. Och då är, du får berätta, det är Hadi som går först här. Ja, det är Hadi Jallo, guldbaggenominerad, vinnare, guldbaggevinnare faktiskt, som bär Steven Arthur, som är en jättestor designer ifrån London och har designat åt bland annat Kanye West, J. Cole, Azealia Banks och liksom jättestora superstjärnor. Jag sa just det här innan, man får vara lite modig när man har den här. Man ser ju nu att många stjärnor, inte minst i Hollywood, ser ut så här nu på catwalk. De gör ju det. Ja. Så det, han har lekt med återigen sånt här tyg som jag har på mig, som är väldigt mycket detaljer med paljetter och strass och liksom... Som man säger, väldigt genomskinligt och väldigt mycket det här att man måste ha perfektion när man väl liksom utför. Ska vi be att du snurrar lite på det, får man se. Det är väldigt vacker i ryggen också. Ja. Och dessutom så har den lite den här sjöjungfru-designen. Precis, där, vad heter det här då? Det går ut på slutet liksom. Mermaid. Ja, precis. Sjöjungfru. Ja. Ja. Jättefin. Så det är jättesnyggt. Tack så mycket. Tack. Nu kommer en fantastisk blå. Ja. Klänning. Det här är ju då igen samma designer som jag har på mig, Isabai Fatima. Och hon finns var någonstans? Jag minns inte vilken stad, men det är här i Sverige. Mm. Hon är svensk designer, någonstans upp i landet. Och där har hon ju återigen använt sig av ett väldigt traditionellt afrikanskt festtyg. Och liksom lekt väldigt mycket och länge med liksom... Att få det att sitta rätt. Det ser ut som nästan chiffong emellan det här pärlorna. Ja. Så att det är så tungt tyg emellan. För att annars så blir det så himla genomskinligt. Ja, och ganska tungt kanske. Kan du vrida dig också lite så får vi se
Och det som är fint är att den är så enkel, fast det är tyget som får det blir tungt, sticka ja. Ut. Det, ja. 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 Och det är ju, om du tänker att en sån här klänning tar ju egentligen flera månader att göra. Mm. Och det här har Fatima då, som designen heter, gjort på någon vecka. Oj, oj, oj. Men finns de här i produktion? Ja, hon kommer att sälja dem i våran pop-up-butik som finns i Cyklopen på lördag. Mm. Och sen så kan man även beställa sen i efterhand. Så. Tack så mycket. Det ser dyrbart ut om det tar så lång tid att brodera. Man skaffar den kanske en i livet. Ja, men det är lite så här, någonting kanske som du skulle ha på dig ifall du går på en röda matta gala premiär och så. Vill man ju vara sådär glittrig. Ja. Här hade man ju tänkt att nu kommer in någon smoking, men det är lite annat stug på det här. Det är Andreas. Precis, Andreas Andreo, modellen ifrån Hollywood. Mm. Han bär Gamplus, ett gambianskt klädmärke. Och orsaken till varför vi inte valde smoking här är för att vi vill visa liksom på vad heter the versatility kring afrikansk design. Mm. Så han bär faktiskt en helt vanlig luvtröja och sen så har man liksom implementerat det här afrikanska trycket och vad heter det, tygerna och liksom mönstren och lek med det. Och det är ju häftigt därför att ni har ju inte bara festkläder utan det är ju hela, som precis. Du säger, mångfalden. Tack så mycket. Coolt ser det ut det där. Det är snyggt med det där. Det är någonting med att det är nästan som spindelnät många gånger i afrikanska mönster precis. Som ligger bakom. Ja. Så. Sen har vi Hadi igen som bär Steven Arthur igen. Och här så vill vi visa lite grann på det här att man behöver inte bara använda de typiska afrikanska tygerna utan man kan även, det här är ju vanligt sammetstyg liksom. Kraschsammet heter det förr, jag vet inte vad det heter riktigt. Det är sammet, ja. Och det, ja. Och det blir så vacker lyster på det då, det precis. Bara glänser. Ja. Och lite smala, nästan cigarettbyxor. Mm. Mm. Ska du vända dig om också så kan vi se hur det ser ut. Och det, ja, det är jättefint med slagen i den här smoking. Där har vi lite smoking. Lite smokingaktigt, ja. Mm. Det får visas på en tjej istället för det traditionella på killar. Mm. Ja, jättefin. Yeah. Tack så mycket. Sen vill vi visa återigen på mångfalden. Mm. Så här har vi liksom fortfarande vanliga streetkläder. Där det här varumärket heter Lenoir Fashion och är faktiskt mitt märke. Mm. Och tanken bakom hela det här är att det ska vara lite mer medvetet mode. Som ni ser att det står på hans tröja. The sky is the ground beyond is the limit. Och folk tänker ju normalt att the sky is the limit. Mm. Och då vill vi istället, jag och min kollega som har det här, att pusha folk att verkligen tro på sina drömmar och verkligen liksom så här, tänk snäppet längre. Ovanför himlen. Precis, ovanför himlen. Det går att komma ännu längre. Ännu längre, ja men precis, det går. Spännande. Och sen så implementerar vi då det här afrikanska tyget som heter vax på mössan. Så att det finns med hela vägen, en flört mot det där afrikanska. Mot det afrikanska. Ja. Ja. Tack så mycket. Och det, varför behövs det här? För att jag tror att kläder är en sån viktig del i samhället. Mm. Det är liksom signalerna, precis. Och vi måste öppna upp så att folk, även minoriteter, kan se sig själva som normen i samhället. Jag var ju i Liberia och gjorde en dokumentär om för detta barnsoldater. Ja. Och då var det väldigt mycket batikmönster som de lärde sig att göra som ett yrke. Ja. Det är lite fortfarande det. Så i Afrika att batiken är liksom det är någonting som man lär sig som ett, vad ska man säga, som ett yrke. Mm. Det är väldigt många duktiga batikskapare om man får kalla det för det. Så, och det är det som den här designen Sabaratai har använt sig av och använder väldigt mycket i sina kläder också. Mm. Liksom, man ser, jag vet inte hur nära kameran kommer, men det är så här väldigt mycket olika färger. Ja, du ser där. Ja. Mm. Så det är supersnyggt. Mm. Och det tar ju tid att göra. Man vet inte riktigt hur det blir heller. Man vet, det, är ju... Nej, det är det som är roligt med batik. Det är lite läskigt med batik också, men man får väl ha is i magen. Ja. Jättevackra färger är det ju också. Ja. Och det är en klänning under också som förstärker. Precis, det är en kjol där under som vi har matchat. Ska du vända dig om lite får man se hur den ser ut här, för där ser man att den... Precis. Mm. Och så ett bälte där som återigen väldigt färgstarkt. Mm.
Och kanske många inte hade haft på sig till en sån här outfit. Men det ser man att det fungerar. Det funkar. Ja. Man ska våga lite grann. Tack så mycket. Är det en speciell syteknik? Jag vet att du har pratat om det. Ja, det finns... Hur ska man säga? Det finns vissa plagg som är ännu mer traditionella än de som vi har sett nu. Och där är det en väldigt speciell teknik som krävs för att kunna sy sådana plagg. Men jag såg faktiskt en svensk designer för inte så länge sedan som hade lyckats göra ett typiskt traditionellt afrikanskt plagg. Vad roligt. Och då såg jag det på en bild på Facebook och liksom blev så jättechockad och tänkte, va? Är det... För hon är en väldigt känd designer. Mm. Jag minns tyvärr inte namnet. Det sprider sig. Det sprider sig. Mm. Och jag blev så glad att jag liksom såg det. Du, vi har lite bilder. Vi hade en fantastisk bild här. Ja. Du får berätta. Den här bilden togs i Gambia för ungefär 2 år sedan, tror jag. Och då, vi har ett litet utbyte som vi gör kring Gambia Fashion Week, där vi tar med oss lite olika modeskapare från Europa och västvärlden och åker ner till Gambia varje år och gör ett utbyte där liksom de får träffa på, om du åker dit som fotograf så får du träffa en fotograf där nere och liksom jobba tillsammans med dem och se. Och det brukar oftast bli så att man lär sig att, aha, för man tror gärna att okej, men nu kommer jag ifrån väst och jag ska lära dem där i Afrika. Men sen så visar det sig att de som har kommit med oss härifrån dit har lärt sig ännu mer från dem där nere än vad det är. Det är det där man aldrig förstår, att det inte går att överbrygga det där. Ja. Men du, är det anledningen till att du har engagerat dig i det här? Att du vill också att det ska bli ett sånt här utbyte? Det är den stora visionen. Mm. Både utbytet, liksom, om du tänker dig länder i Afrika med länder i västvärlden. Mm. Men även här på hemmaplan. Mm. Man kanske inte ska bita handen som föder sig, för jag gör ju väldigt många events på Stockholm Fashion Week, men jag tycker att de är väldigt dåliga på att representera mångfalden. Men du ser ändå tecken på att det kommer bli mer så? Det gör jag. Ah. Det gör jag. Vi har till exempel Diane Orving, Minna Palmqvist, Bea Senfeld som hade en hel modevisning där det bara var mörka modeller. Mm. Liksom. Lagom som gjorde ett statement för något år sedan där de hade väldigt, väldigt stor bredd på modellerna. För det är intressant att det här med att allt ska vara så lika och alla ska vara... Samhället ser inte ut så. Ja, likadana, för att då känner man sig tryggare, men så ser det verkligen det ser inte ut. Så. Det är... Och det blir så mycket roligare när man blandar. Verkligen. Mm. Och sen så... Jag tror att det finns mer potential. Absolut. Liksom, och då kan vi säga en gång till att ikväll är VIP-middag, men imorgon kan allmänheten? Imorgon kan allmänheten komma. Vi kommer även släppa in lite allmänhet på VIP-middagen också. Men imorgon är det den stora dagen då vi har modevisningar och artister som uppträder. Bland annat Getty som ska spela Ja, jag tänkte ju säga det. En av de artisterna har jag bjudit in. Precis. Och vi ska höra en av hans låtar som är väldigt stark och speglar inte minst flyktingsituationen. Precis, Men du, vi lägger ut en länk för de som är intresserade. Tyvärr är det bara i Stockholm, men det kanske kommer ut i övriga landet. Till 2016 planerar vi att vara på lite ställen där det behövs, helt enkelt. Vad bra. Lycka till med projektet. Tack. Tack för att du kom hit. Tack för att vi kom.